Nej, men Centerpartiet står fortsatt fast vid förslaget. Det behövs fri hyressättning i nyproduktion för ökat bostadsbyggande och fler hyresrätter. Men vi konstaterar att frågan är politiskt död. Det finns alltså en politisk majoritet som stoppade det här förslaget i måndags i form av M, KD, SD och V. Och det tar vi givetvis in den politiska realiteten. Så att den här frågan är nu av från bordet. Och nu har vi funderat på vad ska vi göra framåt. Och då vill vi se ett fortsatt samarbete och ett förnyat januariavtal. Liberalerna har ju redan gått ut och kommenterat och sagt att de stödjer en borgerlig regering. De vill inte budgetförhandla igen med Socialdemokraterna. Och de har redan bytt sidan och kommer inte tillbaka. Varför tror du att de skulle göra det? Nej, men jag tycker att man behöver nu begrunda det här förslaget som jag har lagt idag. För att efter valet 2018 så hade vi en mandatfördelning som innebar att januariavtalet var minsta gemensamma nämnare. Det tog 4 månader att förhandla fram. Och det är ju samma politiska situation idag. Det har ju inte förändrats. Och det är av den anledningen som jag tycker det är viktigt att vi är konstruktiva och hittar vägar framåt för mer liberal politik. Är det så att vi inte landar i detta och att Liberalerna säger nej, då är det ju förmodligen så att vi kommer gå mot ett extraval. För det finns ju inga andra majoriteter i parlamentet för en annan statsminister idag.